Imorgon så är det fullt ös. Då ska vi möta vodka-bältet. Först ska vi försöka knäcka Ryssland. Och sen så ger vi oss på Finland. Utan knivar. Hur ska det gå? Men jag har en lite bra idé. Jag tog en kalldusch. Och jag bara... What? Det får vi se. Lukas Rudin är mittspelare. Ingen har tänkt tanken. Förrän den här kallduschen. Det här kommer revolutionera bolsverige. Ja, för inte hela Europa. Lukas Rudin är ju mittspelare i trippen imorgon. Och för evigt. Han har nämligen lagt väldigt bra på de här banorna. Och kan ju skjuta som möjligt. Ja, då har vi spelat de inledande tripplarna lördag morgon mot Ryssland. Med en väldigt stor framgång. Jag hade mixtrippen med 13-4 och den öppna trippen med 13-7. Och det är alltså våra första trippelvinster här. Vi hade 4 torsk. Förlorade mot Österrike 2 och sen förlorade 2 mot England. Kan man säga att kalldusch-effekten har gett maximal utdelning? Ja. Extremt. Åh, snyggt. Bra Fride! Bra Fride. Jo då! Snyggt Fride! Ja. Vi håller på att göra ryssarna lite stryk. Ja, härligt. Tycker du lagkaptenens att sätta dig på mitt idag i trippen? Var det ett bra drag? Ja, det var väl. Det var ett bra drag tycker jag. Ja, mitt läggspel har funkat bra. Och skitet också. Fantastiska lägg här i singeln. Ja, singeln känner jag, det är min grej. Men det hade det varit SM-singel idag då kände jag att det kunde faktiskt gått för guld. Ja. Bra Adam. De lägger ett perfekt första lägg som svar på ryska dåliga lägget som ligger en meter bakom. Lägger Adam 30 cm framför lillen. Frider lägger en jättebra första kula där. 10 cm framför lillen. Det ska vara Adams sista poänglägg som han hissar upp. Går mot egen. Kan hon vara en trea där. Börjar vara där. Den ryska spelen bara plockar upp skotten. Hårt på alla de här banorna. Han lyckas. Frida sätter skottet. Grattis Lotta! Det där gjorde du bra! Snyggt Fride! Adam får ta ett skott här i sin match. Han gör en väldigt låg båge. Han får en bra utdelning med raskalle. Chans att lägga in en trea. Man får in klot för... Ryska domen är inte så skjutklar. Oj. Han har lite medgång med lille. Lägger sig precis bakom. Tack vare lillefoten. Frida här då. Precis har vunnit. Mm. Hur känns det? Det känns bra. Men klart det var lite onödig. Onödig spänning. Men du bjöd på en show. Ja. Spänning för publiken. Jag vet inte hur många matchlägen jag hade men... Det tog hon gjorde det bra när hon väl täppte igen och sådär. Ja, ja. Så då fick jag bort lite men inte tillräckligt. Men... Nej, men du löste det. Men nu fick det. Jag lillen på slut och så. Ja. Det var nog det. Alltså. Ja, grattis, bra jobbat. Nej. Vad säger du om matchen? Riktigt bra. Riktigt bra.
Jättebra. 4 vinster och 6. 2 matcher. På. Ryssland har ju fortfarande inte vunnit sin första match mot Serbien. Nej. Och kan som mest göra 2 vinster då i singeln. Ja, vi har så att säga redan vunnit klubbmöte. Kommer Adams första lägg. Han fick en 1 på förra vändan. Han lägger en suverän kula på 9,5 meter. Riktigt bra, 10 cm från lillen. Hissar upp den och lägger in och vinner matchen. Att han vänder den här matchen. 0-7 i läge. Ja, riktigt bra. Adam lägger en riktigt fin första kul också. Nu är det framgång. Ja. Nu är det framgång. Vi rider på någon slags våg här. Har du en fråga? Ja, nu har jag en fråga. Hur känns det? Ja, jag tror du skulle fråga om jag var orolig. Ja, jag tänkte ta den som nummer 2. Det känns mycket bra. Var du orolig? Inte ett dugg. Jag är bara generös. Ja, men du låg under ganska stort först. 7-0. Du liksom ville skapa lite spänning. Ja, visst. Det är ju bättre att spela dåligt i början än vad det är i slutet. Supersmart idé. Ja, bra tänkt där. Det är inte min första singel. Nej, grattis. Bra jobbat. Känner du dig nöjd och glad? Jag känner mig nöjd och glad. Ja. Har du ätit någon persilja? Jag äter persilja. Jag har det här. Hela krukan. Ja, bra. Första läget. Sitter där! 13 ligger. Diktan mot lillen. Kommer det? Riktigt fint. Nu ligger han med en 13 igen. 10 cm bakom lillen. En lycklig fader. En lycklig fader. Säg, hur presterade sonen tyckte du? Ja då, det var väl hyfsat i alla fall. Han lyckades ju vinna matchen. Ja. Hade du gjort det bättre själv? Ja, det tror jag ju faktiskt. Vad hade det blivit då? Om det var Lasse? Jag hade inte släppt honom över 5 minuter. 13-12 till motståndarna. Men jag hörde lite så här att du tyckte det var lite dåligt med V55 representanter. Ja, det skulle ju vara åtminstone 3-4 stycken sådana. Lasse var ganska nöjd med ditt spel. Han sa att han hade nog vunnit lite större om det hade varit han på plan. Men han tyckte du ändå fick ihop det så. Jo, men läggspelet kändes bra. Ja. Skotten var lite sådär, men läggspelet var bra. Ja. Ja. Vi vann alla matcher. Men hur mycket vart ställningen då? 30-0. Nej, 31. Vad blir det? 31. Ja, jag räknar fel. Ja, vi måste vara nöjda med siffrorna helt enkelt. Så det kan inte bli mycket bättre. Nej. Än 31-0. Vi har alltså redan vunnit 4. Nej vänta, vi har vunnit 3 tripplar singlar. Förlorat 2. Och sen är den sista singeln som pågår, det är damsingeln. Då har vi ledning 9. Lottan 1. 10-1 leder Lottan.
Men vi är starka i dubblan också, så om vi bäddar. Åh! Oh! Snyggt, Lotta! Lotta är klar fast hon precis fick en bana till hela sig, jag fattar inte. Det gick bra med singelspelet. Det gick nästan för bra. Och det visade sig att vi vann då 4 av 6 singlar. Men om vi förlorade så fick vi 12 och 11. Vi verkligen hade chansen att vinna alla singlarna på Finland. Men det är ändå bra med 4-2. Hade jag fått 4-2 utan att börja spela innan, hade jag tagit det alla dagar i veckan. Med bra Finland. Nu ska vi köra trippel. Det är bra. Viktigt skott för matchen. Kan gå upp på ledning med Karo. Bara trend kan vi gå upp på ledning. Oj, han sätter skottet. Jag lägger in. 3 på plats. Härligt slagringen. Det kommer framme nu Lambe. Det var Sörbängen. Härligt! Härligt! Lukas som går mitt. Får prova lägga dem. Bra. Jag har inte sett att han har sett taggad på hela helgen. Bytt om det. Det är inte rim. Han sätter den. Han skjuter dubben. Sitter han ute i luften. Och han nyper dit den. Vilket lätt. Nu är han inne i matchen. Helt annat sätt än det går igen. Osom han hittar dit. Han sätter en kloss. Han sätter en kloss. Han sätter en. Ja, han tar lilla. Det är ju suveränt. Han visar upp den. Ja! Lägger den ner vid lillen. 10 cm bakom lillen. Snäpp bakom lillen. Oh, som han gör det! Som han gör det!